Sedan här i B-uppgiften så ska jag beräkna f'2, alltså derivatans värde när x är lika med 2. Och här har jag funktionen då, så det jag måste göra är att plocka fram derivatans funktion. Vi skriver då f' och så skriver vi x här. Så. Och så sen deriverar jag 0,8 upphöjt till x. Derivatan på 0,8 upphöjt till x är just 0,8 upphöjt till x. Sedan ska jag multiplicera med den här basen så då blir det Ln 0,8 på det där sättet. Och sen då för att beräkna f'2 så ska jag alltså stoppa in en 2 istället för x här så jag får 0,8 upphöjt till 2 multiplicerat med LN 0,8. Så då får vi slå det här på miniräknaren 0,8 i kvadrat då är jag klar så långt multiplicerat med LN 0,8. Och då får jag ett approximativt värde och det är negativt eh, ungefär detsamma som minus 0, fyra tre ett fyra tre sådär